man gillar fåglar och är intresserad av det och kanske vill lära sig mer om det, så borde man anmäla sig till Ekorallyt och vara med och räkna fåglar. Jag var med 2 år innan det här. Jag tycker att det här är en jättebra aktivitet för barn och familjer, för man kan göra det så enkelt. Är det med barn så är det väldigt enkelt att kanske bara titta på sin egen fågelmatning eller grannens, eller gå runt i, som vi gör i byn, titta på 4-5 fågelmatningar. Och man kanske ser 8-10 arter och 2-3 av dem är möjligen alldeles nya för både barnet och föräldern. Så jag tycker att det är jättekul grej att göra och så roligt att man kan göra det så olika avancerat. Och sen är det ju fantastiskt hela konceptet att man betalar den här lilla summan för varje art man ser och att de pengarna går till att restaurera våtmark för fåglar. Det är ju jättebra. Och att man dessutom kan vinna checkar på och handla på Slottegubben. Så då utökas ju ens fågelintresse om man köper till exempel fågelmatar och hänger upp i trädgården. Behöver man kunna någonting, tycker du, för att man ska gå ut och göra det här? Nej. Nej, det behöver man ju faktiskt inte. Om man har med sin kikare och fågelbok, ja, då behöver man inte kunna en enda fågel egentligen. Då kan man kolla och så slå upp i fågelboken och komma fram till vad det är.